Idag ska jag ju börja packa våra resväskor. Yay! Om ni hör grejer i bakgrunden så är det för att CB hemma. Han jobbar hemifrån. Nu har han frukost. Spring, Selma! Men jag tänker att vi börjar med kalsonger, trosor och strumpor. För det måste vi ju liksom ha med oss. Den här resväskan är aningen större, så jag tänker att jag tar den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag tar med den här håriga grejen. Sen så tänkte jag att jag ska ha med mig typ 4 par strumpor. Jag kommer ju mest använda mina sandaler. Men jag ska ha med mina sneakers också. Så strumpor till när jag har dem på mig. 2, 3, 4. Jag tar med mig en extra BH bara. Så kör vi lite kalsonger. 1, 2, 3, 4. Det är nu jag märker att jag behöver tvätta kalsonger. För vi har bara 4 stycken. Det var någon som sa det här då. Vem var det? Men alltså jag förstår. Vem var jag det? Jag förstår att du kan använda sig. Alltså byter du? Alltså jag har på riktigt typ 14 kalsonger. Byter du kalsonger 15 gånger på dag? Jag byter kalsonger en gång. Köp fler kalsonger. Men det, alltså, det kostar typ 250 kronor styck. Du får köpa sådana billiga på H&M. Alltså de varar i en vecka. Och sen är det gjorde Björn Borg kalsongerna också. De har varit ett år typ. Nej, inte ens det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag passar på att lägga ner badkläderna också. Här är min baddräkt. Min rosa bikini. Alltså man ser verkligen ingenting för solen. Det är så jävla dumt här. Sebbes badbrallor. Jag lägger också ner min lilla hatt. Så nu tänker jag att jag går på kläderna. Det är lättare för mig att göra det här i sovrummet. För jag tänker att jag typ kan lägga ut outfitsen på sängen. Och sen så tänker jag mycket så här typ. Jag vill inte ha med mig allt för mycket grejer. Så vissa underdelar liksom passar med flera ovandelar och så här. Så att det blir lite lättare. Jag har ju de här vita linneshortsen. Och till dem så passar ju liksom den rosa skjortan och den här blåa skjortan. Jag kan även ha denna till. Jag ska även ha med mig den här jeanskjolen. Och den här passar ju också med alla de här. Jag ska även ha med de här linnebyxorna. Men de här är inte torra än. Jag tvättade dem igår och de är fortfarande lite blöta. Så jag ska inte packa ner dem än. Sen har jag vitt linne som jag kan ha under egentligen alla skjortor. Så jag får se vad jag... Ja, när jag vill ha det. Alltså jag önskar jag hade fler vita linne. Men jag har bara det här. Sen tänker jag att jag ska ha med den här. Jag har en sån här man bara slänger på ovanpå bikini. Det är bra att ha med bara. Denna klänningen är jag ju så taggad att ha på mig. Jag tycker den är så himla fin. Men den tycker jag att jag ska ha på kvällen och dag. Sen har jag även den här. Som också är en sån som man liksom lätt kan slänga på. Ovanpå sin bikini. Sen har vi den här klänningen. Den här kan jag ju ha både till kjolen. Och egentligen till de vita shortsen. Jag har det här set. Som ser ut som en klänning när man har det på sig. Men det är en kjol och en topp liksom. Jag har den här dräkten. Jag känner typ en outfit till. Sen är jag nog färdig med kläderna. Sen har vi denna vita klänningen. Jag tänker också att den kan vara fin att så här ha på kvällen. Ja, alltså antingen så är det här för mycket.
eller så är det för lite. Men annars känner mig ganska klar, så jag ska packa ner allting i resväskan. Sen här har jag lite så här, alltså bara så här bekväma och myskläder. Sådär, då var alla kläderna nerpackade förutom mina linnebyxor. Jag ska även packa ner mina sandaler sen, men jag kan inte göra det än för ja, jag ska använda dem. Jag gör samma sak här, liksom lägger ut nederdelarna och försöker hitta ovandelar som passar. Jag får ett par shorts till. Sådär. Skjorta. T-shirt. T-shirt. Inte t-shirt. Skjorta. Skjorta. T-shirt. Skjorta. T-shirt. T-shirt. Så vi ska se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jag tror det blir bra. Hello Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. Jag ska packa ner 2 handdukar också till ja men till svanden och så. Jag torktumlade de här kläderna som fortfarande var lite fuktiga. Ska jag lägga ner dem också. Jag ska ju ha med mig alltså min kamera, kamerabatterier, kameraladdare, mobilladdare, datorladdare. Vi ska med oss högtalare, alltså så här mycket teknikgrejer. Men allt det kommer jag ju packa i handbagaget. Jag ska ha min konkurväska och Sebbe ska ha en sån här liten becknarväska. Så det blir våra handbagage. Byckna, byckna. Jag ska ju packa ner alltså mitt smink, hudvård och sen duschgrejer till oss båda. Men det kan jag inte packa ner än för att vi ska ju fortsätta använda det några dagar till. Vi åker liksom inte imorgon. Så det tar jag sen och lägger ner. Men här är ju liksom gott om plats här i hela ena sidan av väskan i båda väskorna. Jag ska packa ner mina sandaler. Sebbe ska bara ha ett par skor och de reser han i. Sen när vi kommer dit så tänker jag att vi ska köpa bara ett par så här typ puppatoller. Ja. Tofflor eller sandaler eller någonting som vi kan ha liksom på stranden och så. Vi ska även köpa en strandväska för att vi har ingen. Jag tänker typ någon tygväska av något slag bara. Det var inte grej jag tänkte att vi skulle köpa. Det luktar jättemycket marijuana igen. Ja. Men jag tänker att det är bäst att köpa där. För att vi har ändå inte det. Och det känns onödigt att släppa med sig det dit. När vi ändå kan köpa det där. Jag ska packa ner min badrumsspegel. Och mitt sånt här stativ till mobilen också. För att jag ska i alla fall spela in en så här TikTok short
reel, vad man nu vill kalla det. Men alltså det är typ allting som vi ska ha med oss. Jag har ju två par solglasögon. De var inte där. Standard. Men ja, de här, de har jag liksom styrka i. Jag ser ingenting nu för att nu har jag linser. Så jag tänker att de ska ta med mig i bagaget. För det kan vara nice att ha någon dag om jag inte ska ha linser i. Om jag tänker att jag ska dyka mycket och sånt, så har jag styrka i solglasögonen i alla fall. Och sen så tänker jag att de här, mina såna här som inte har styrka, de tar jag med mig i handbagaget så att jag liksom kan så här, ta på mig dem direkt när vi kommer dit. Jag har även tagit fram en SPF och lagt i en så här plastpåse som vi också ska ha i handbagaget så att vi kan smörja in typ ansikte och sånt direkt när vi landar. Jag packade även ner en sån här klädrulle så vi kan rolla våra kläder, för det var lite katthår på dem och sånt. Sådär. Så här är ju liksom gott om plats till schampo och hudvård och allt möjligt där. Och där är lite mer plats till lite annat smått och gott som vi ska ha. En sak som jag faktiskt gjorde bara för att jag ville så här se hur mycket plats allting kommer ta, det är att jag la ner liksom necessär och sånt där. Som ni kan se här, jag la ner, där ska jag ha hudvård, där ska jag sminka, la ner min spegel bara för att se hur mycket plats det tar. Jag lägger det i Sebbes, bara så att vi fördelar vikten lite jämnt mellan väskorna. Så det kommer bli skitbra där. Gott om plats liksom. Sen här så har mina sandaler. Jag tänker här ska jag ha påsar med duschgrejer och hårgrejer. Vi har inte fler necessärer så det får bli plastpåsar. Sen har vi Sebbes necessär. Och sen så har vi mitt sånt här kamerastativ eller mobilstativ som jag ska ha med mig. Och sen så är det även liksom extra rum i resväskorna till om vi köper någonting på resan. Som jag sa så tänkte vi köpa de här skorna och väska. Och det vill vi ju ta hem igen. Och jag skulle vilja köpa typ varsin tröja där det typ står Sakyntos på, bara som så här minnesgrej. Så det är lite plats till sånt och vi vill ta hem någonting också. Fem, sex, sju, åtta. Jag ska spela in en video när jag öppnar paketet från Hobby. Jag trodde att mitt paket från Kicks skulle komma idag också, för alltså det var fan länge sedan jag beställde det. Kicks har börjat bli jättelångsamma. Innan så tyckte jag liksom att de skickade sina ordrar, alltså direkt. Typ la man en beställning på måndag så skickade de det på tisdagen. Och man hade det hemma på onsdagen typ. Nu tar det verkligen aslång tid. Det tar liksom flera dagar för dem att plocka ordern. Så jag har fortfarande inte fått det. Det var i Malmö i morse. Så jag hade ett litet, pyttelitet hopp om att det kanske skulle hinna komma idag. Men nej. För jag hade tänkt att jag skulle spela innan jag öppnade det också. Det lär väl komma imorgon, så då får jag bara fixa mig då igen. Jag har hoppat. Jag kan visa er garnet lite snabbt som jag har köpt även här i bloggen. De här bomullsgarn i lite så random färger. Jag ska börja på det här projektet idag. Sen så har vi den här som jag tänkte att jag ska göra en halssjal av. Jag tyckte den här färgen var jättefin. Och sen så tyckte jag den här färgen också var jättefin. Men jag vet inte än vad jag ska göra med den. I och för sig kanske om jag hade gjort en halssjal med, alltså där jag har använt båda nyanserna. Fast det hade också varit jättefint att göra en form av tröja eller kofta av den här. Sen så har vi ett sånt här big pack med två olika bruna nyanser på bomullsgarn. Och det här är till julklappar. Det är därför jag köpte så många, för att jag ska
Jag ska ändå göra några stycken. Sen i går, nej inte igår, då vloggade jag. I förrgår tror jag det var. Då rensade jag lite här bland annat mitt garn och sånt. Så här uppe har jag bara så här random grejer. Sen här har vi garn. Sen här har vi också. Här är en tum. Och sen här har vi garn. Jag ska faktiskt påbörja ett litet projekt med de där random färgerna som jag inte köpt så många av. För att jag ska göra en present. Så jag behöver börja på det idag för att jag behöver vara färdig om några dagar. Jag hoppas jag hinner, men jag borde göra det för det är inte så här en jättestor grej jag ska göra. Det är väldigt mörkt just nu, men ja, det börjar bli mörkt tidigt på kvällen. Jag ska ta och börja på vekningen. Jag ska ju försöka göra en liten present. Så jag ska börja med den här. Det är lite svårt att se färg nu, men det är typ en babyblå nyans. Väldigt ljus blå. 100% bomullsgarn. 8/8. De andra jag har, som för jag ska göra lite dekorationer och sätta på, det är sådana som är 8/4. Som inte är lika tjocka. 3. Och så här i början. Jag har ändå fått några så här frågor om jag kan visa hur jag gör när jag virkar och sånt här. Och alltså jag är verkligen inte en bra person till att lära ut för att jag vet inte vad jag gör. Nej, lite så. Alltså, alltså när jag ska göra någonting så bara jag söker upp antingen en YouTube-video eller en TikTok på hur man gör. Jag kollar hur de gör och så gör jag samma sak. Alltså jag kan ju liksom inte läsa mönster och sånt här. Jag kan heller inte direkt följa någon. Alltså jag kan inte följa så här skriftlig tutorial. Alltså så. Jag måste se vad någon gör, sen kan jag göra samma sak. Så det är liksom inte. Alltså det är inte någonting jag har kommit på. Utan det är ju vad andra visar. Så det känns liksom konstigt om jag skulle visa det. För då bara jag gör exakt som de har gjort. Det känns, alltså ni vet, det känns som att jag liksom snor deras grejer när den inte är mitt. Jag ska försöka komma ihåg att länka videon jag tittar på nu för att liksom göra själva grunden. Och sen så ska jag göra små detaljer som jag ska sätta på senare. Och de är lite så här svårare för att jag har hittat lite på Pinterest vad jag är intresserad av att göra. Men där är inte direkt någon som visar hur man gör, så jag måste typ försöka lista ut det lite själv. Men jag ska fortsätta verka på denna och se hur långt jag hinner komma idag. Alltså nu har klockan hunnit bli jättemycket. Så här långt har jag kommit. Det blir ett ganska fint mönster så här. Jag fick dra upp den några gånger i början för alltså de här kanterna här blev liksom inte raka. Nu är den ju rak, men den blev liksom inte det i början. Och det var jättefult. Så jag fick dra upp den några gånger och göra om det tills det liksom blev rakt och fint. Men alltså klockan är 9:15 nu och jag behöver gå och lägga mig. Så det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa, som blir den sista vloggen innan ni får alla semestervloggar. Hejdå!